dig komma på fötter igen. Hjälpa dig. Att vända trenden. Komma till en bättre plats. Jag vill att du hittar en plats där du känner dig trygg. Sätter dig ner. Eller lägger dig ner bekvämt. För nu ska vi varva ner. Och slappna av. Jag ser att du behöver det. Och jag är här för dig. Bara här för dig. Ingen annan kan störa oss nu. Ingenting är viktigare än den här stunden just nu. Jag vet att det kan vara svårt ibland. Svårt att slappna av. Svårt att varva ner. Svårt att grunda sig. Jag vill hjälpa dig med det. Övningar som kan ta dig till ett bättre stadie där du kanske känner dig mer lugn och trygg och varm. Vi ska börja med lite djupa andetag. Jag känner att du behöver det. Vi börjar att andas in. Och så håller vi 1, 2, 3, 4. En gång till. Igen om du behöver. Känn hur dina axlar sänks. Spända axlarna som vi har. Som väldigt, väldigt lätt åker upp här. När vi är stressade. De ska ner. Ända ner. Där de ska vara. Bara slappna. Känn att du blir ett med din andning. Känn att du har kontroll. Kontroll över din kropp. Kontroll över din andning. Du är extremt trygg här. Du är värdefull. Du är unik på denna jord. Det finns bara en som du. Och det är du. Ska vi vara glada för. Jag vill bara säga att jag ser dig.
hör dig. Och jag finns här för dig. Du kan alltid vända dig hit när det känns jobbigt. Jag vill att du säger efter mig, okej? Jag är viktig. Jag förtjänar glädje. Bra. Jag förtjänar att känna mig trygg. Jag förtjänar att känna mig trygg. Jag gör så gott jag kan. Jag gör så gott jag kan. Bra. Jag gör så gott jag kan. Jag är unik. Jag är unik. Jag är unik. Jag förtjänar att bli respekterad. Jag förtjänar att bli respekterad. Jag förtjänar att bli respekterad. Och jag accepterar mig själv. Jag accepterar mig själv. Jag accepterar mig själv. Jag accepterar mig själv för den jag är. Jag vet att det kan vara svårt, men jag respekterar och accepterar mig själv. Jag älskar mig själv. Jag älskar mig själv. Den är väldigt svår, jag förstår. Men det är viktigt att jobba på dem. Även om jag inte mår bra just nu, så älskar jag mig själv. Även om jag är ledsen just nu, så älskar jag mig själv. Även om det har varit en tuff tid just nu, det senaste, så älskar jag och accepterar. Jag gör så gott jag kan. Jag gör så gott jag kan. Jag gör så gott jag kan. Bra. Djupa andetag. Du klarar det. Nu vill jag att du blundar, för nu ska vi köra någonting som kallas för body scanning. Alltså att man går igenom hela kroppen. För att flytta fokus och för att bli ett med sin andning och sin kropp. Så lägg dig ner bekvämt med benen rakt ner och armarna rakt ner om det är möjligt. Hitta en position där du är avslappnad, där du ligger skönt och stilla. Ta några djupa andetag om du känner att du behöver komma ner ännu mer. Sen så vill jag att du känner i din
tänka på dem lite grann. Känn hur det känns när tårna nuddar varandra. Du kan känna under fotsulan. Hur känns det under foten? På ovansidan foten. Vristen. Har du gått mycket idag? Kanske du är lite öm. Vicka lite försiktigt på foten om du vill. Dessa fötter bär dig genom livet. De ska vi vara tacksamma över. Sen upp mot smalbenet. Känns bakom benet på vaden. Är det kanske lite spänt? Bara känn att dina ben finns och de vilar just nu. Upp mot låren. Ta några djupa andetag. Tack benen för att du tar mig framåt i livet. Sen kan vi känna i fingrarna. Ända ut i fingertopparna, topparna, topparna. Hur känns det? Hur känns det? På händerna som vi använder varje dag. Upp mot handleden. Kanske kan du cirkulera dina handleder lite grann. Stretcha ut. Mot överarmen. Och där känner vi något som är spänt. Dina axlar. Dina axlar. Vi försöker att få ner dem. Vi försöker att få ner axlarna. De ska ner. Men ta några djupa andetag. Du bär alldeles för tungt på dina axlar. Låt dem. Vi känner även i magen. Kanske är den hungrig. Kanske är den uppsvullen för att man kanske har ätit precis. Allt är helt okej. Kanske har du som jag IBS eller någon form av magproblematik. Där magen spökar. Låt den vara där. Försök att andas. Trots att din mage kan se ut på många olika sätt, så accepterar och älskar jag mig själv. Upp emot bröstet kan vi känna ett ankare. Det här ankaret kan antingen ta oss långt ner under ytan eller bara hjälpa oss att stanna upp ibland för att inte gå för långt. Jag brukar säga, inte bara jag men många, att andningen är ankaret. Och det stämmer.
Hittar man sin andning så kommer man väldigt långt. Vi vandrar upp mot halsen och nacken. Där det också kan vara ganska spänt. Vi kanske vrider lite på nacken. Försiktigt, försiktigt för att stretcha ut. Vi går upp emot käkarna. Känn dina käkar. De har fått jobba idag. Känner du slappnar av i dina käkar? I dina kindben. Känn hur du bara släpper allt. Allt som sitter. Och vi går upp mot ögonen och tinningarna. Känn hur spänningarna släpper. Du bara släpper allt. Allt som du bär på. Bort med det. Bort med det. Bort med det. Bort, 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 bort med det. Inget annat är viktigt just nu. Än att vi är här och nu. Och våran kropp får slappna av. Den får känna sig trygg och lugn. Och älskad. Tack kroppen för att du bär mig varje dag. Tack för att du visar mig vägen. Tack för att du bär mig varje dag. Tack för att du visar mig vägen. Upp emot pannan. Nu är vi trötta, trötta, trötta. Känner i hårbotten hur det bara ryser genom hela kroppen. Känner. Hur hjärnan får vila. Och hur det frigörs. Du är så trygg här. Och din kropp får slappna av. Slappna av. Slappna av. Känn nu hur du pulserar genom hela kroppen. En svag men härlig elektrisk ström. Som återupplivar hela din kropp. Din kropp från topp till tå, från topp till tå. Hur ett lugn sprider sig över hela dig. Du älskar och accepterar dig själv. Du är tacksam för din kropp som tar dig framåt varje dag. Det är dags att ta hand om den och vara tacksam. Och visa sig själv kärlek. Kärlek. Djupa andetag. Du är så trygg nu. Du är så trygg. Och avslappnad. Jag vill att du varje dag säger minst 3 positiva saker med ditt liv, med dig själv, med din kropp, med dina kunskaper. 3 bra saker varje dag för att öka din acceptans och kärlek för dig själv. Hur känns det nu? Känns det lite bättre?
bättre kanske. Jag hoppas verkligen det. Och jag hoppas att du tyckte om den här lilla meditationen om självkärlek, om avslappning, om att vara tacksam för kroppen vi har som tar oss fram. Den här stunden var avslappnande för dig. Jag hoppas att du får en bra dag, en bra kväll eller morgon när du än ser på det här. Lova mig att ta hand om dig. För du är värdefull. Det finns bara en som du på den här jorden, och det är du. Det är du, det är du, det är du, det är du. Så ta hand om den och gör det bästa av det. Glöm inte att du är fin precis som du är. Ta hand om dig. Ses vi snart.